Det kunne det blive. Alltså, jag har ingen kommentar. Tjena allihopa! Okej, jag vet inte vad de håller på med. De är här inne just nu. Jag vet inte om de får gå in där ens, helt ärligt. Är det inte lite skit på den här? Välkommen till Samuels vitaminskola. Vi kör lite vitaminskola här. Mina där också. Vi har multivitamindryck och vi har... Vi har en barbells bar, vi har en barbells shake, vi har skinka, vi har två mackor, vi har lätta där och sen har vi... Och där också, den är där. Det är jävla massa vitaminer här, det är mackor, det är massa grejer, det är midsommarafton och... Hur är vädret? Vädret brukar ju vara riktigt dåligt på midsommarafton och... Det är riktigt dåligt idag också, det är blött som fan. Där kommer det vara massa folk om typ en halvtimme. Nu ska jag i alla fall äta mina goda mackor här och mina tusen vitaminer. Så får vi se om jag lever efter det. Vad äter du för något? Rent skit. Eller kolla. Ekobox. Ring det numret. Nice. Får gratis godis. Jag fattar inte. Oh, jävlar, tjena. Man fick mer den där skiten när vi gjorde vad då? Det är så här, en skitlåda. Det här reningsverk var hemma. Och pumpen gick sönder och beställde en ny pump. Fick man med sån nice jävla godis. Fick vi godis, lakritsgodis, skitgodis. Fast det är gott, helt ärligt. Och grejen är såhär, igår spelade... Kolla, filma Julle. Och grejen är såhär, igår spelade jag ett Fortnite-game. Bara helt random såhär, vi spelar just nu här, blablabla. Och Julle bara, han bara kickade på space direkt såhär då. Så jag landade långt åt helvete, vänta, kan vi ta över? Snabbt. I alla fall så Julle bara spacade åt mig. Och så jag bara landade långt åt helvete i början typ. Och det var en grabb som jagade mig, han heter Leffe. Och han bara jagade mig som fan. Och jag hade bara en yxa, hade inget annat. Och han hade vapen. Och jag lyckades ta mig därifrån, hittade ett medkit. Och jag lyckades döda han. Och jag lyckades vinna gamet, det var min första solo ever. Julle satt i typ 3 timmar igår och försökte vinna. Och det gick så jävla dåligt. Nu ska jag visa att jag kan här om jag vill. Hur går det, Julle? Jag vann precis. Jag kör 2 game, jag torskade båda. Julle kör typ 1 eller 2. Hur många kör? 1. Ett. Men då får du köra en till egentligen. Kanske, eller nej, vi måste gå ner nu. Men grejen är så här, ja, vi måste så här vinna. Fan. Här sitter vi och spelar Fortnite i mitt rum. Och där är det så här midsommarfirande. Så folk är där och vinner priser och grejer. Men vi vinner på Fortnite istället, det är mycket roligare. Jag glömde i alla fall, välkommen till en ny video. Så välkommen hit, kul att ha det här. Vad händer? Tjena. Många veckor kanske undrar bara, Samuel, när kommer DreamHack-videon? Varför kommer den här videon före DreamHack-videon? För DreamHack redan varit. Och grejen är så här, den här DreamHack-videon ska bli så maxad som möjligt. Så jag ska sitta och redigera den i ett halvår. Sen kommer det ut om typ såhär 6 månader ungefär. Nej, jag skojar bara. Nej, men grejen är såhär, den videon var ett samarbete med Tetra Pak. Och de vill kolla igenom videon först och så innan jag lägger upp den. Så att det är liksom okej, så att inte jag säger bajskorv 1, 2, 3 typ 10 gånger eller något sånt där. Så jag, de måste kolla igenom videon först och såhär godkänna den. Och sen kan jag lägga upp den. Och grejen är såhär, nu är det såhär midsommar, det är helg och så vidare. Och inga företagare jobbar då. Så jag får vänta kanske typ såhär tills på måndag eller tisdag. Tills jag får liksom ett godkännande. Så kanske kan jag lägga upp den typ såhär tisdag eller onsdag. Ingen aning. Den kommer i alla fall komma upp nästa vecka någon gång. Så ni har verkligen någonting att se fram emot. Den videon kommer bli fett bra, den är fett lång. Så så länge kommer den här videon upp. Lite så här random vloggar liksom idag va. Midsommarafton, vad händer? Bam. Vad är Tedor? Vad håller du? Det är från Göteborg. Det är min frukost. Var är din frukost i Göteborg? Ja. Okej, det är midsommarfirande igång för fullt där nere vid gräsmattan. Vi gick in nu för att hämta kameran. Och min farsa har köpt 10 lotter tror jag va. Eller var det 10 lotter? 10 lotter var det, exakt. Ja, för vi ska vinna lite... Lite saft, ni som vet, ni vet. Blandsaft heter det. Blandsaft, exakt. Så det är väldigt viktigt. Och jag känner så här, jag bettade gå på lite fotbollsmatcher på Unibet. Och jag torskade. Så idag kör vi nytt bett, fast med saft då, helt enkelt. Så idag måste vi vinna. Idag måste vi vinna, annars kommer jag bli ledsen. Ja, annars blir jag jävligt ledsen. Fan, vi drar ner nu. Theo, vad gör du? Theo! Vad fan är det här? Theo, vad gör du? Ja, du gick runt där och gömde dig. Så jävla tråkig det. Vänta lite, var kom de här ifrån? Leffe! Alltså, barbells är... Det är liv. Alltså, han gymmar inte någonting och du får i dig typ 300 gram protein om dagen. Hur mår din kagge, undrar jag? Kagge mår så jävla bra. Speciellt med lite barbells i magen. Det blir så här... Det blir extra nice. Kör åt ett jävla. Oh my god. Kolla målet där bakom. Ja, tjena. Oj, här är så här fint väder, du vet så här. Och så bara ser man det där målet där. Kommer komma att förstöra om typ så 3 minuter. Men det är nice, för då kan vi spela Fortnite. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jävla lotter. 10 lotter. Och så ska vi vinna. Det där som är där. Det ska vi vinna. Vi ska vinna, vi ska supa ner han. Vi kan vinna 10 stycken, då jävla blir kalas. Kolla. 27. Det kan det bli. 9.
Första lotten. Då kör vi andra nu, 11 nu då. Vi har 10 lotter, så kan vi vinna 10 flaskor. 100! Det var tråkigt. Det var jävligt tråkigt. Nummer 63! Nej. Alltså det är riggtuben alltså. Okej, nu är det blå igen, nu är det blå igen. Gylle, nu gäller. Jävlar, det är inte många flaskor kvar, vi måste ta det. Sista chansen. Vad fan var det 40? Vad fan menar de? Nummer 27! Alltså jag är fucking konung. Cool, yes. Nummer 35! Jadå! Vi sa nu ut för den här gången och nu har typ alla dragit. Det är helt tomt där typ redan. Det var väl fan, det var några stycken här ändå alltså. Vi lyckades kamma hem lite fina flaskor. Eller vad känner du? Lite saft. Såg jag en bild till Instagram här precis nu vid stången, så det kan jag gärna gå in samt på YouTube på Instagram. Lämna like på senaste bilden. Lämna en kommentar om ni kommer från Vinus, så kommer jag lämna ett hjärta på din kommentar. Oj, vad fint va? Nu ska vi upp och spela lite Fortnite, eller vad säger du? Ja, nu jävlar, ska vi vinna lite Fortnite. Det är fint väder ute, typ, det är fint väder. Jättekonstigt, det brukar inte vara på min sommarafton. Vi måste sitta på något roligt. Vi kan inte bara sitta och spela Fortnite, Julle. Jo. Och ni ska lägga in på Unibet igen. Hej, det är match igång, vad händer? Vi får se vad dagen tar sig egentligen, vi tänkte hitta på något kul då. Får se vad som händer, vi får se. Lite käk här, lite käk. Korv, lite köttbullar, lite potatis, lite potäter. Lite protein. Glömde bort det bästa, äggen. Nu är klockan typ 7:30 på kvällen tror jag. Det är fortfarande midsommarafton. Midsommarafton, jag kan inte snacka. Tjena! Vi ska dra iväg nu, jag, Theo och Julle här. Jag vet inte riktigt, vad ska vi göra? Han ska supa. Det är typ ringt mig typ, det är jättemånga som har ringt och bara kom hit. Till massa olika ställen, men jag vet inte om jag är så taggad på det. Det är en bra fråga. Nej, jag vet inte fan vi ska göra helt ärligt alltså. Vi tänkte bara ta bilen in till stan, gå runt lite där. Beregna nu här, så jag vet inte fan vi ska göra. Här ligger en massa BCA. Jag vet inte vad planen är egentligen. Vi ska bort härifrån i alla fall och sen ska vi ta på något kul. Vi kanske drar och träffar några andra, men jag vet inte var. Alltså alla brukar ju typ festa på midsommarafton och supa skallen av sig. Det är ingenting jag är ett jättestort fan av egentligen. Julle kanske gillar det, jag vet inte. Vi två som är pensionärer. Ja, jag är typ pensionär liksom. Nej, men alltså jag vet inte, det är kul att umgås med vänner och så. Men alltså såhär, alla ska alltid supa sönder. Och jag tycker inte det är så jättenice, helt ärligt. Hej då! Tja. Jag mår faktiskt mycket bättre. Jag är frisk nu. Daniel har legat hemma och varit dödssjuk nu här. Alla sjukdomar som går att ta. Han har haft alla sjukdomar som går. Oh my god, jag vill egentligen inte ta det för du har petat i det, men... Det var med Daniel igår. Han var dödssjuk. Och sen två timmar senare, ja då mådde han bra. Ja, visa bilden. Det finns två bilder som utlöper under 24 timmar. Här låg jag hemma med 59 graders feber. Här hade jag fått ebola och hostad som en vilding. Nu var det bra, bättre. Vad har du tagit för att må bra? Jag har tagit blomman, jag har tagit kokulana, jag har tagit alvedon, brustabletter. Och i natt när jag sov, vet du vad som hände? Nej. Jag råkar vrida min axel i sömnen, så jag har haft såhär, jag har ringt vårdguiden och gått till vårdcentralen och fått såhär, lägga mig såhär binda och grejer. Nej, inte binda, vad fan heter det? Bandage. Ja, en sån här grej. All right, jag är live här Insta, tjena. Jag säger bara såhär, glad midsommar gubbar. Ты клюнка. В голове играет звук попового баса. Ускорению нет предела, скоростная трасса. В голове играет звук попового баса. Ускорению нет предела, скоростная трасса. Nej. Han var inte bra. Nej, det är en bit kvar, den är tung alltså, den är tung. Oh my god! Nu är vi utanför Max, vad är det här? Alla vet nog förmodligen, vi ska ta lite... Men Julle, du får ju fan, alltså Julle, du måste ju tacka för alla videor. Ja, jag måste tacka alla mina Max, vad fan, jag vet inte vad jag ska kalla er. Lärlingar, precis, ni måste lära er. Det är helt sjukt hur många som har insett det med mig och några Julle när de, vet du det, såhär, käkar på Max såhär, hamburgare och smälter oss och bara doppar. Så ett stort tack till dem, eller? Uppskattar det som fan. Det är riktigt, riktigt fint gjort av er. Så fortsätt med det, så kanske vi tar med er i en video någon gång. Den som är den bästa så smält hos videon bara bam. Hur gör man Julle? Vad ska man ta? Man vill äta här eller vill ta med? Ja där. Man äter här. Man måste äta här. Sen är det viktigt. Jag såg Samuel senaste video. Han tänkte på mig. Jag uppskattade det. Man gjorde fel. Han tog en sån där. När man ska ta en sån där. Han var... Du vet när vi var på Arlanda? Ja, jag frågade bara, är det hamburgare eller cheeseburgare? Du bara hamburgare, sen bara nej, cheeseburgare. Jag gör det fel, det är tydligen en vanlig hamburgare bara. Så gör man så. Sen lägger den här nere, kommer lägga. Kolla nu. Jag har ätit där för mycket. Här nere. Där. De har ätit lite menyerna. Och idag tar man faktiskt två, för jag ska dränka ner den lite mer extra. Nej. Oh. Tack så mycket. Kolla. Här, ja.
Är det här någon ny special eller? Det här är en exklusiv dubbel börja. Det är en dubbelnugge. Det är en dubbelnugge som man brukar säga. Fy fan, alltså jag vet inte vad han ska göra med det här nu. Jag vet inte vad de ser, men det känns fan, vad lite det var den där. Då vet nu går du och klagar. Han fick för lite ost tyckte han. Dulle tror att det är ok med att man tar halva, men... Vad sa de då? Ska man göra någonting? Hon bara, inget problem, det är smältost. Så du vet, det är smältost. Åh wow. Jävlar! Det här är exklusiv content. Det här är exklusiv content. Julian. Vad i helvete håller du på med? Dulle Extreme. Alltså jag har ingen kommentar. Alltså. Oj. Det här är någon ny variant man ska köra på då, eller? Det är bara att toppa den. Men ha helst en lite underlag som inte spiller så att personalen dampar liksom. För de brukar göra det ibland. Sen ni ser ytan, den ligger rätt så slät. Sen har ju liksom text som man kan ju fortfarande hålla i den och sen bara... Så du menar att man ska beställa, alltså det är liksom, det är ost med hamburgare, det är inte hamburgare med ost. Vad blir det? Nej, det blir ju ost med hamburgare. Ja, ost med hamburgare. Fy fan! Okej, vad fan är det som händer? Vad är det som händer? Vi är i Danderyd någonstans just nu, vet inte vad vi gör här, vi åker runt bara lite. Vi har hittat lite, jag vet inte, vad är det för djur? Vad är det för varelse här? Ding, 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 ding. Kolla på han. Han pissar, kolla! Går det bra att pissa? Ja, det går bra att pissa där. Jag står här med, vad heter du? Kent heter han. Jag står här i Kohagen nu med mina fucking bröder. Chilla lite Kent. Det är de här som producerar min smältost. Så jag vill bara visa, alltså tacksamma. Okej, jag vet inte riktigt vad de håller på med. De är här inne just nu. Jag vet inte om de får gå in där ens, helt ärligt. Jag kommer i alla fall inte gå in där. Julle tackar så mycket för att det är de som producerar hans smältost, säger han. Jag vet inte riktigt vad de håller på med. Men vi är i någon kohage här just nu. Folk super, folk är kul på midsommarafton. Och vi är i en kohage, de springer runt där. Jätterandom, jag har ingen aning om vad vi håller på med. Alltså det är helt sjukt. Nu är vi ute därifrån. Eller jag var aldrig inne, det var Julle och Daniel. Vad gjorde ni ens? Vad var grejen med det här? Jag har jobbat på, alltså jag har inte fått gå in så här och trasha så här, djur och sånt. Jag har för 3 år sedan som jag var på en bondgård i Småland. Så att ja, jag känner inte kossarna säkert att prata med dem, men alltså jag är djurvänlig som fan. Jag är djur själv, så att, tror inte att jag hittar går fram till dem och skrämmer och sånt, för det gör vi inte. Men ja, tjena. Jo, allihopa. Nu har det gått typ så här kanske 4-5 timmar innan vi filmar någonting. Men vad hänt? Vi var på vår polares fest. Var där typ 2 timmar. Nykter, of course, ni vet den. Och nu är vi utanför Donken Sköndal här. Och vi tänkte käka lite mat, lite nattkäk. Nattkäk med Samuel. Klockan är så mycket som 00:50. Så vi drar in Donken och käkar lite. Häng med. Det är så här, jag har ju en secret meny på Donken som heter Julle McDulle. De har dock inte kvar såsen till den. Så att nu är det så här. Nu får man göra den själv när man inte har den. Den ska vi... Vet du vad vi gör? Vi syns när maten är klar. Ja, vi syns när maten är klar. Tjena. Fan vad jobbigt det. All right, vi har fått vårt käk här och det här gick på några 100 lappar, men... 500. Jävlar vad grejer. Wow, okej, vänta. Och Julle, den här är sjuk. Han gjorde en specialare. Alltså shit, alltså kolla. Det här är inte lite skit på näka, så är det. Mycket ost. 4 ostskivor liksom. Ta en tugga på... Det är inte Max som sagt, så det får inga ljudeffekter, men det blir någon, kanske något liknande. Åh jävlar. Fy fan. Oj. Vi ska också äta må bra. Och där ringer Alpsik, så... Tjena! Det är träffa som är på Donken Norra Sköndal. Det är här folk enas i livet. Ja, det är så. Vi behövde skjuts till en annan liten... Tillställning. Vi är på väg dit bara. Ja, tjena. Så vi träffar Alpsi lite snabbt och bara skjutsar han dit. Bara vi gör vår grej liksom. Vad händer? Vi ska åka bil. Sen ska vi hem och spela Fortnite. Ja, det blir skitkul. God morgon! Jävlar, kolla mitt hår. Hej, det är dagen efter midsommarafton. Vad hände igår, Julle? Vi åkte hem och spelade Fortnite. Julle spelade Fortnite. Han spelade med ett proffs. Med ett riktigt proffs som jag hade som vän på Fortnite. Jag vet inte om det är någon som subbar på mig eller någonting. Alltså,
Ja, han heter Guden Mass. Eller vet du, ja. Guden Mass heter han. Han var sjuk. Han är riktigt sjuk alltså. Riktigt jävla djurvan. Och mitt hår, alltså jag måste ta på min caps. Alltså. Nej men det är det vi gjorde igår. Jag la mig i sängen och typ sov. Och Julie spelade Fortnite på min dator här. Och sen när jag vaknade idag, jag käkade frukost. Och sen är jag bara typ redigerat vaken här nu. Jag kommer inte sluta här, bababam. Så, jag typ tänkte bara, ja men dra ett outro och bara tjena. Det kanske inte hände så mycket i vloggen igår. Men grejen var så här, det var min midsommarafton över det jag gjorde. Jag kände så här, varför inte bara ta med på en vlogg? Jag ska försöka lägga upp en video varannan dag. Och om jag ska göra det så måste jag filma liksom dagar det inte händer kanske jättemycket roliga grejer också. Så det ändå blir liksom en video varannan dag. Så man kan inte hitta på grejer varje dag liksom. Och det vet ni om. Och det är sagt. Men hur som helst folk, vi syns. Ha det bra. Tack för att ni kollat. Lämna like om ni diggar videon. Prenumerera på kanalen om ni är nya. Och ni får gärna kommentera vad ni gjorde på midsommarafton. Och eller en höjdpunkt. Nu kommer alla kommentera bara så upp skallarna om jag hade så jävla kul. Men ja, gör det om ni hade det. Eller om ni gjorde det. Så ha det bra. Så ses vi, hörs i nästa video. Tjena.